Är det igång eller? Nej, det är igång. Nu rullar det. Nu rullar bandet. Vad är det jag säger i slutet där? Jag tycker det måste vara monologen. Kan vi inte ta monologen först? Det var möjligheter. Motgångar. Men jag har aldrig slutat hoppas. Hoppas på vadå? Jag hade slutat det är något med framgång eller någonting. Framgång? Som en vårkving svävar drömmar fram. Saknar mening och saknar han. För att finna måste man förstå vilken väg att vandra för att drömmen nå. Drömmens vingar har brutits av, störta ner i andra döda drömmars hav. Drömmens vingar har brutits av, störta ner i andra döda drömmars hav. Drömmens vingar har brutits av, störta ner i andras hav.